Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag visa er hur jag planerar i min almanacka. Och jag har ju lovat att jag ska ha visat här så himla länge. Men jag gjorde ganska nyligen ett byte från personlig almanacka till So Typical Me. För att jag har älskat min personliga almanacka. Men i den så är det liksom så här färgade grejer i uppslagen. Och jag har stört mig på det för att jag vill själv kunna välja vilka färger jag ska använda och kunna dekorera mina sidor som jag vill. Och det valet kan man göra på So Typical Me. Där kunde jag välja att ha helt vita sidor. Och det tyckte jag passade mig jättebra. Dock så är kvaliteten på pappret mycket sämre. Det är liksom bara vanligt A4-papper, liksom sånt som man lägger i sin skrivmaskin. Så att det blöder väldigt lätt igenom. Så jag önskar att man kunde välja att inte ha de här färgerna på personlig almanacka. Och jag har ju hoppat lite så här fram och tillbaka hur jag tycker om att planera och hur jag tycker om att lägga upp min planering. Men nu tycker jag faktiskt att jag har hittat ett väldigt bra sätt som funkar väldigt bra för mig och som jag liksom så här lätt ser vad jag ska göra och vad som kommer den här dagen och vilken video som ska upp och sånt här. Om ni vill se hur jag planerar i min almanacka så är det bara till att fortsätta titta på videon. Så här har vi ju då den kommande veckan. Ni får ursäkta att ni kan se mitt stativ här, men jag kan liksom inte, det går inte att få den ur bild. Jag har en liten bok här med lite olika klistermärke. Alla såna här klistermärke som kommer från den här och de här bland annat, de är köpta på AliExpress, men det finns jättemånga sådana här klistermärken på Shein också. Jag ska ta ut lite här för annars är det jättesvårt att hitta. Jag kör lite blått tema nu faktiskt. Jag tyckte det var fint denna månaden så jag har kört på det. Så de här klistermärkena har jag gjort själv. Jag ska ha en sån här att göra. Och sen ska jag ha sån här som bara är runda i färg. De använder jag till när jag lägger upp en video. Det är väldigt svårt att hantera klistermärke när man har långa naglar. Så på måndagen, det är ju nu när ni ser den här videon, då ska jag ju lägga upp den här videon som ni ser nu. Så då sätter vi ett litet sånt här klistermärke där. Och så skriver jag planera med maj. Sen dagen efter så ska jag faktiskt lägga upp en video då också. Så sätter vi en sån där. Och det är en vlogg som kommer upp då. Sen här på torsdagen så kommer det komma upp ännu en vlogg. Så ännu ett klistermärke. Och så skriver jag vlogg. Sen på fredagen så ska vi ha ännu en vlogg faktiskt. Det blir ganska många videos den här veckan. Så det kan ni ju se fram emot. Vlogg. Och sen så har vi faktiskt ännu en vlogg här. Jag har skrivit ut innan med blöjor här bara för att jag måste ju, vissa saker har jag liksom redan skrivit upp för 2 veckor sedan bara för att jag ska komma ihåg det och sånt. Så jag har lite så här fusk med blöjorts. Så, och det är också en vlogg där på söndagen. Och jag tycker om att skriva ut alla videos som ska komma upp i veckan först. För då vet jag liksom när det kommer upp. Sen så tycker jag om att använda en sån här överstrykningspenna för det jag ska göra den dagen, det jobbet jag ska göra. Och antingen så vloggar jag ju eller så spelar jag in någon annan slags video till min YouTube-kanal. Eller så gör jag någonting till min Instagram och sen så ska jag faktiskt börja göra TikTok-videos. Så här på måndagen så ska jag faktiskt spela in TikTok-videos. Så jag drar ett streck här bara. Jag försöker vara ganska försiktig för detta är ju tusch och det blöder igenom. Så här så skriver jag bara TikTok. Så vet jag att det är det som jag ska fokusera på den här dagen. Och för att spela in den här TikToken så behöver jag besöka några olika affärer. Så jag gillar att göra sådana här fyrkanter så bara. Och jag har ett litet system
se om jag kan visa här på denna bara. Så jag gör såna här fyrkanter som ni ser här. Och om jag har gjort det, då fyller jag i den helt. Om jag vill flytta det till en annan dag så gör jag ett streck bara. Och om jag har skitit i det och inte gjort det den dagen så bara jag kryssar över så. Så vet jag det själv för att jag gillar att kryssa i saker. Så jag gör då den rutan och så skriver jag rusta. Så jag gör en till ruta. Skriver jysk. Och en till ruta. Ö-B. Och den här dagen ska jag även hinna med att redigera. Redigera. Den här rusta TikToken. Och jag ska även ladda upp rusta TikToken. Så om ni vill följa mig på TikTok så kan ni göra det. Sen den här dagen så vill jag även hinna med att få in en promenad. Sen så har jag även en telefontid. Klockan 11:10. Och på tisdagen så gör jag också ett sånt här streck som inte blev fin. Alltså herregud. Ja, det blev inte så jättebra. Titta inte på det strecket. Och här på tisdagen så ska jag faktiskt vlogga. Så jag skriver det här. Och sen så gillar jag så här att skriva typ ovanför vad det är jag ska göra för en vlogg. Jag ska faktiskt göra min morgonrutin. Det blir vloggens innehåll. Min morgonrutin. Och här på tisdagen så vill jag ju även få in en promenad. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra den här dagen för att jag tycker nu är lite tråkigt att bara visa min morgonrutin. Så jag kommer nog fortsätta vlogga under dagen. Men jag har inte riktigt så här, alltså jag har ingenting på schemat på vad jag ska göra den dagen. Men det bestämmer jag mig på morgonen. Så när jag så här veckoplanerar, ibland så kanske det är lite tungt på vissa ställen. Men det tillkommer ju alltid saker under veckan. Det är svårt att ha hela veckan planerad liksom. På måndagen. Så ja, då skriver jag ju bara till vad jag liksom mer ska göra den dagen. På onsdagen så ska jag faktiskt sätta en sån här att göra klistermärke. Tycker det ser lite tunt ut. Så sätter jag den här högst upp och jag försöker sätta det så rakt som möjligt även fast det blir jättesnett. Och jag kommer störa mig på det hela veckan. Här så har jag faktiskt en telefontid. Många telefontider den här veckan. Och jag vet faktiskt inte vilken tid, utan jag vet bara att det är på morgonen. Så ja, jag skriver telefontid morgon. Morgon, alltså. Oh. Morgon. Så, nu blir det rätt. Och sen den här dagen så har jag även tänkt att jag ska fixa mina naglar. De är ju väldigt utväxta. Ser inte jättefina ut. Och jag gör det själv. Här hemma. Det tar väldigt lång tid för mig att göra det. Så ja, det kommer ju ta typ 6 timmar. På onsdagar så har jag alltid self-care-dag. Så som det ser ut just nu. Så jag skriver self-care-day. Så gillar jag att göra ett litet moln runt om. Så att man ser det lite så. Och så tycker jag om att bara färglägga det här molnet lite. Så att det liksom står ut lite från det andra. Och den här månadens tema är blått. Så jag använder typ bara blåa grejer. Och när jag har self-care dag så tvättar jag håret. Jag har inpackning och så stylar jag håret. Och sen så brukar jag försöka att fila fötterna. Fötterna. Just det. Här på tisdagen ska jag lägga in att jag ska göra en pedikyr. För jag behöver verkligen måla mina tånaglar för att de har nagellacket har gått bort helt typ. Sen så ska jag också
ha en promenad. Promenad. Och sen så tror jag faktiskt inte att jag ska göra någonting, alltså jobbrelaterat, mer än att redigera den dagen. Redigera vlogg 14 september. Och det är ju då min morgonrutin som jag ska redigera. Jag tycker om att skriva datumen när jag har spelat in dem istället för titlarna. För ibland är titlarna jättelånga. Och jag tycker det är lättare att hålla koll på det om jag bara använder datumen. Då går vi över till torsdagen. Och här ska jag faktiskt göra lite jobb. Och här ska jag faktiskt spela in en planera med Maj. Jag hade inte behövt skriva så lite till början. Det fick plats ändå. Så inte blir det bra om jag suddar på vad det funkade. Jag gör om det där, för annars kommer jag störa mig på det jättemycket. Planera med mig. Och då gör jag bara en sån här ruta. Spela in. Just det, på torsdagar, eller på onsdagar, så tvättar jag alltid våra lakan. Så brukar jag slänga in lakanen tidigt på morgonen, så hinner de bli rena och torkade i torktumlaren till kvällen. Och jag ska även ta på bus. Åter till torsdagen. Jag ska spela in. Sen har jag inte någonting jättemycket planerat den här dagen. Jag ska även redigera. Planera med mig. Börja redigera den lite. Och sen så ska jag även redigera 14 september. Jag tycker om när jag redigerar vloggar, så tycker jag om att ha 2 dagar på mig. För då kan jag typ klippa den här dagen och sen är jag ganska trött på det. Så väntar jag till nästa dag till att lägga till alltså övergångar och text och sånt här. Så att jag är mer inspirerad då, så att det blir kanske lite mer roliga grejer som jag kommer på. Jag gillar att dela upp det. Och då ska jag även ladda upp den videon när jag är färdig med den. Och även göra visningsbild. Så att allt är klart med den dagen. Här på fredagen så ska jag faktiskt ha en TikTok-dag igen. Och då ska jag faktiskt filma hur jag målar mina naglar. Så ska det få bli en TikTok. Sen så tänker jag då att jag ska redigera. Planera med mig. Den dagen också. Sen så har vi lördagen. Och där tänker jag inte att jag ska ha något speciellt som jag ska göra. Ingenting som jag så här ska spela in. Så att det blir bara att redigera. Planera med mig. Här också. För att sådana här videos brukar ta lite längre tid för mig att redigera. För att det är ganska mycket att klippa. Sen så ska jag ladda upp. Planera med mig. Och sen så ska jag även göra en visningsbild. Och nu så kommer jag på att här på fredagen så ska jag även redigera den här TikToken som jag gör. Och även ladda upp den. Så att det är gjort den dagen. Sen här på söndagen så är det dags att spela in igen. Och då ska jag spela in en veckohandla med mig. Veckohandla. Alltså herregud, det blir inte mycket rätt idag. Men det är jättesvårt att stava samtidigt som jag pratar. Veckohandla. Så då är det ju, då ska jag skriva en inköpslista. Jag ska handla maten. Och sen här på lördagen så får vi faktiskt planera meal preppen då. För att när jag veckohandlar så veckohandlar jag ju till det jag ska meal preppa. Och då vill jag gärna ha det planerat innan här lite, så att jag vet lite vad jag ska ha och så. Sen älskar jag ju att dekorera lite med klistermärken och sånt här. Jag har en massa blåa klistermärken.
Jag tycker om att lägga ut det så här innan så att jag kan se hur det ser ut innan jag liksom klistrar fast det. Typ något sånt här känner jag mig ganska nöjd med. Och som sagt, det är väldigt svårt med klistermärken när man har långa naglar. Den här var ju jättesöt med katten. Okej, så då har vi alla klistermärken på plats som jag vill ha. Och ja, jag känner mig ganska nöjd med det här. Jag tycker ju om att sätta till lite så här extra saker för då blir jag lite mer motiverad när jag öppnar min almanacka. Sen så har jag ju valt att lägga till en sån här humör-tracker här på sidan som är med på alla sidor i hela almanackan. Så kan man fylla i sitt humör där. Men ja, det här är en ganska lugn vecka för mig och det känns faktiskt väldigt skönt. Det var faktiskt hur jag planerar min almanacka. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Ni får jättegärna skriva ner i kommentarerna om ni skulle vilja se fler såna här videos. För jag kan helt klart göra de här oftare för att jag tycker verkligen det är jättekul. Men ni får ha det så jättebra så länge så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!